Hej på er, mitt namn är Cass och välkomna tillbaka lite mer Happy Wheels. Varför betonade jag Happy Wheels så där konstigt? Jag vet inte. Skitsamma. Idag så är det lite mer Happy Wheels. Jag spelade nyss in en quick draw video som inte blev riktigt som jag hade tänkt med ljudet. Men vi får se om det här blir bättre. Jag gjorde nyss en provinspelning och ljudet verkar vara bra. Jag ska bara... Åk inte sådär, jag måste bara höja ljudet lite. Så. Jag vet inte om ni kan se mig uppe i vänstra hörna att jag höjer. Jag har en sak på mitt nya headset som gör att det blir så. När jag sänker så är det lite konstigt för att den gör inte som man vill. Kom igen, lura harpunsen. Lura. Dit. Ways to die. Klick the next to activate. Gym fail. Det här är inte lika bra som man låter sig att man har gjort det. Men shit. Ja, det där är det. Fan gjorde hans bröst. Arguing with wife. Varför skulle det där hända då? Future. Okej, så jag ändrade till play count i popularitet och så. Så nu kör vi en sword throw istället. Eller? Nej. Jag kommer hit. Till mig. Kom hit. Jag sa. Vänta lite. Okej, jag fixade ljudet för att förut, jag har ju bandcamp på andra skärmen. Så, och när det där vinnarljudet kom så gick ljudsaken upp i topp. Så, ja, den går upp hur jävla högt som helst. Även det där lilla ljudet, även de där små ljuden, de går upp hur högt som helst på ljudvisningen. Så att jag kan inte... Spinning bats. Vakta för fan. Ow. What the fuck? Varför? Downhill,
som bara har massa öar i sig och så. Det blev inte det nu. Versus Pogo Fight. Ta den här. Move on, you trashes. Brains. Gjorde inte den här förut? Som att jag gjorde den här förut. Jävla klickningsjävel. Måste klicka in i den hela tiden. Jaha, den bättre över hånen. Jag skiter i, jag vill köra den här igen. Battle flip green, let's try that out, shall we? Woo! Kom igen. Sådär. Varför måste man klicka in i om det är så jävla drygt? Ställa sig på den där. Den gjorde nästan det. Men vi kör igen. Bara för att, ja. Vissa behöver man trycka in på, men på vissa andra. Yay! Time to dab! Oh. Kom igen. Där var... Nej, det där får duga. Här. Klarar det? Woo! Åh, tänk om det hade ställt sig på den där. Jag älskar bara förresten. Okej. Det där var nog den bästa jag någonsin kommer att göra.
vänta. Funkar den nu? Fan, man kan inte starta webcamen mitt i alltihop. Fast om den går, om den är på, så... Damn! Jag ville liksom bara däva för att jag klarade två stycken sådana. Väldigt bra. Ska bara slå en lampa. Vad fan? Kom igen! Okej, sista gången nu. Alltså kom igen, varför är man på korken här i Happy Wheels? Okej, det där försöka. Vi tar den här, finish him. Jaha, det är samma snubbe igen. Så hoppas ni gillar videon, så ja, hörs vi i nästa video, så ha det så bra, hej då!